Vi ska snart se en film där läraren Mellihat har en lektion i svenska med klass 2. Mellihats syfte med den här lektionen är att eleverna ska träna på att läsa, skriva och förstå det svenska skriftspråket samtidigt som de lär sig att konstruera en beskrivande text och också lär sig några fakta om delfiner. Vi kommer att få se ett kort avsnitt från när Mellihat förbereder eleverna innan de börjar läsa. Mellihat tar texten framför sig och läser den sedan för eleverna på teckenspråk. Detta gör hon för att eleverna ska veta vad texten handlar om innan de själva sätter igång och börjar läsa. När Mellihat har delat ut texten får eleverna några minuter på sig att titta på den tyst för sig själva. De elever som ännu inte kan läsa tittar bara på texten för att se om de kan känna igen något ord eller någon bokstav. Nu har jag en lektion i svenska med elever i klass 2. Jag har valt en faktatext som eleverna ska lära sig. Och det är en beskrivande rapport. Texten handlar om delfiner och eleverna ska lära sig lite mer om djur. Texten som vi ska jobba med är hämtad från boken Djur i havet. Nu ska ni titta på den här bilden. Och bilden handlar om delfin, va? Först fokuserar jag på förberedning för läsning. Jag förbereder eleverna för att det är viktigt att de vet vad den handlar om. Den här gången så krävs det inte så mycket förberedelser. Det räcker med en bild och så ser och förstår eleverna vad texten ska handla om. Det är bara det. Och det krävs inte så mycket den här gången. Sen läser jag högt och eleverna lyssnar när jag läser texten på teckenspråk. När jag är färdig så delar jag ut texten till eleverna och de får läsa var och en själva. Sen när det är färdigt, då ska vi ta oss in i texten. Då jobbar vi noggrant med varje stycke. Här är en delfin. Delfinen är en liten val. Den lever i stora grupper. Mellihat tecknar först texten på teckenspråk. Och observera nu hur hon passar på att utveckla elevernas teckenspråk samtidigt som hon förbereder dem på den svenska texten. Till exempel så tecknar hon de svenska fraserna andas genom ett hål på huvudet och sedan ammar sin mamma. Och då använder hon ämnesspecifika tecken som gäller för just delfinens andning och amning. Eleverna behöver verkligen teckenspråk. Det är så viktigt för det hjälper eleverna att ta sig an nya och svåra begrepp som hör till ämnet. När Mellihat har läst hela texten på teckenspråk så är det dags att läsa texten tillsammans detaljerat. För att göra det enklare så väljer Mellihat att ta sig an ett stycke i taget. I varje stycke så vägleder hon eleverna att identifiera nyckelinformation i alla meningar och markera detta. Delfinen har lungor och andas genom ett hål uppe på huvudet. Andas så här. Delfinen äter vad då? Jo, fisk. Och hur äter den? Jo, den sväljer hela fisken på en gång. För den kan inte tugga. Delfinen föder en unge.
ungen ammar sin mamma. Ni vet, precis som människor ammar så här på bröstet. Men i vattnet, när delfinen simmar, så ammar den sin unge så här. Precis som vi ammar, men ger mjölk från bröstet. Nu så ska jag dela ut pennor, gröna pennor. Och nu ska vi titta på texten och det gör vi tillsammans. Nu ska vi titta på texten och vi tar oss in i den ett stycke i taget. Och så går vi igenom det detaljerat. Min uppgift som lärare är att vägleda eleverna och förbereda dem för vad de kommer att läsa. Hela texten, meningar och ord pratar vi om. Jag ställer aldrig kontrollfrågor. Som att vad betyder, alltså när jag visar texten, vad betyder det här och vad betyder det här? Ja, några elever kan redan svara på den frågan, men andra kan det inte. De blir istället passiva och kan bara säga att de inte vet. Istället vänder jag på frågan och då brukar jag säga, till exempel när det gäller text och meningar och ord och så, att det här talar om för oss vem eller vad texten handlar om. Texten talar om vem eller vad. Då blir eleverna mer aktiva och räcker upp händerna och kan hitta orden inne i texten. Jag frågar inte hela tiden vad olika ord betyder, utan de ska själva hitta dem i texten. Då blir de mer aktiva. Vi läser nu varje stycke för sig, men idag ska vi fokusera på de här två. Det första ordet, allra högst upp, det stora ordet med stora bokstäver, det talar om vad den här texten handlar om. Kan ni se det ordet? Delfin. Just det, det är rubriken som talar om vad det kommer att handla om. Vi får veta att vi kommer att få lära oss lite mer om delfinen. D-E-L-F-L-F-I-N. Kom och markera det. När vi ska jobba med texten, varje stycke för sig, så jobbar vi med en mening i taget. Den här talar om vem, eller vad gör, hur och så vidare. Och då får eleverna identifiera orden. De räcker upp händerna och kommer fram, bokstaverar och markerar ordet. Och så turas de om att komma fram till tavlan och de markerar samma sak på sina papper. Bra! Varsågoda och markera ordet D-E-L-F-I-N. Nu tittar vi på första meningen. De första två orden tecknar vi så här. Här är. Här är, det talar om vad texten ska handla om. Alltså delfinen. Men på svenska behövs det två ord. H-Ä-R, Ä-R. Just det, här är. Men på teckenspråk ser det ut så här. Det refererar till bilden. Den talar om att det handlar om djur och det är delfinen. Alltså, vilket djur handlar det om? Det är L-F-I-N. Bra, kom och markera. Det är L-F-I-N. Bra, om igen. Det är, varsågoda stryk, markera. Det är L-F-I-N. Varsågoda, markera de här tre orden. Okej, då fortsätter vi. Vi fortsätter. Nästa rad talar om att delfinen gör vad? Jo, den lever. Kan ni se ordet lever? Kan du se ordet lever? L-E-V-E-R. Bravo! Kom och markera. Lever? Ja, lever. L-E-V-E-R. Hur bokstaverar ni? Lever, L-E-V-E-R. Varsågoda och markera. Resten av lektionen ägnas åt träning på att skriva.
Eleverna har läst och identifierat och markerat och så har de skrivit nyckelord eller nyckelfraser på tavlan. Nu ska eleverna sätta igång med skrivandet utifrån den markerade nyckelinformationen som de har på tavlan. Den här övningen ger också läraren utmärkta möjligheter att repetera textens betydelse och titta på hur man uttrycker det på både teckenspråk och svenska. Sen vägleder Melihat eleverna att konstruera svenska meningar, det vill säga öva på meningsbyggnaden. Från texten som de har läst så har Melihat plockat ut 2 meningar som hon skrivit på remsor och de här delar hon ut till eleverna. Sen vägleder hon dem att klippa ut olika betydelser, alltså olika byggstenar. Och så ber hon dem sedan att pussla ihop dem igen. Eftersom eleverna håller på att lära sig skriva svenska så passar Melihat på att även träna på stavning av några av orden. Melihat leder övningen och eleverna skriver på varsin liten whiteboard. Vad som är bra med det här med nyckelfraser är att det blir ett jättebra tillfälle att när eleverna skriver nyckelfraserna så får de upprepa och träna på orden. Och då blir det lättare för dem att känna igen orden sen när de ska skriva en text. Du har skrivit DELF igen, så nu tar du nästa. Alltså. Val som lever i stora grupper. Lever i stora grupper. Nu jobbar vi med en mening som jag har klippt ut från texten. Vi tittar bara på en enda mening. I meningen så har varje ord en betydelse och eleverna ska förstå att varje ord har sin, till exempel vem, vad händer, vad gör, när, hur och varför. Och så tittar vi på det. Vi tittar på meningen och så tittar vi på ett ord. Det här ordet talar om till exempel vem, delfinen. Bra, då klipper vi ut det. Och så nästa, vad händer eller vad gör? Eleverna säger kanske äter, bra, äter, vad äter den? Och så klipper vi ut det. Så eleverna klipper isär meningen ord för ord och sen blandar vi ihop lapparna och eleverna ska själva försöka att pussla tillbaka orden på rätt sätt. Då får de en förståelse för det går ju liksom inte att säga äta, fisk, delfin. Så fungerar det inte. De tränar på att bygga meningar genom att förstå att först måste man tala om vem, okej, det är delfinen. Vad gör? Jo, den äter. Vad? Fisk. På så sätt lär sig eleverna. Nu har vi 2 meningar här. Ja, okej. Och vi ska klippa ut orden. Melihat förklarar noggrant och tydligt vad de ska göra så att eleverna inte ska känna sig osäkra. Sen ska vi bygga tillbaka igen så att det blir en mening. Delfinen är en liten val som lever i stora grupper. Delfinen har lungor och andas genom ett hål uppe på huvudet. Ett hål på huvudet så här. Jag delar ut remsor till er. En mening. Första ordet talar om vem eller vad. Vilket djur. Kan ni se det här ordet? Delfinen. Delfinen. Det talar om vem. Nu klipper vi ut det ordet så här. Nästa ord talar om vad gör. Alltså ni vet svenskan alltid måste ha det här lilla ordet är. Just det, är.
Delfinen är. Sen kommer det 3 ord. 3 ord som talar om vilken typ av djur. Kan ni se de 3 orden? Är en liten val. Just det, en liten val. Det är en speciell djurfamilj, alltså valfamiljen. Det finns många olika i och delfinen är en av dem i den familjen. Så nu klipper vi ut de här 3 orden, men vänta lite, titta här. Så där. Nu som, det hör ihop med delfin. Vi ska bara klippa ut som. Nu har vi 3 ord här som talar om hur delfinen lever i stora grupper, ja. Och det behöver vi inte klippa för det är redan klart. Nu vill jag göra ett litet test. Nu ska ni blanda ihop det här och så ska vi bygga meningarna på rätt sätt. Varsågoda. Delfinen är en... Det var konstigt. Delfinen är... Jag är färdig! Välj att stötta så att alla lyckas lägga lapparna rätt. Och eleverna kontrollerar själva genom att jämföra med originalmeningen. Eftersom Melihat och klassen genomför övningen som en lek så känner eleverna ingen stress eller oro över att göra fel. Nu har ni byggt meningen. Då ska jag visa den så får vi se om ni har gjort rätt. Är det lika? Okej, är ni beredda? Blev det bra? Bra! Nu ska vi jobba med stavning. Eleverna tränar på stavning av orden. Och jag har valt ett eller några ord från meningen. Till exempel ordet DELFIN, delfin. Jag skriver ordet på tavlan och så bokstaverar jag DELFIN och de bokstaverar också flera gånger. Det är bra att träna på att bokstavera. Sen delar jag upp ordet i 2 led, DELFIN, och skriver det 3 gånger på tavlan. Och eleverna skriver också på sina små whiteboards samma sak 3 gånger. När det är färdigt så suddar jag ut och eleverna suddar ut det. Och nu skriver jag det riktiga ordet 3 gånger. Utan att dela upp det och de gör samma sak. Och till sist så suddar jag bort det igen och så tecknar jag delfin och eleverna får skriva det på svenska på sina tavlor. Och syftet med den här övningen är att de ska kunna orden när de kommer ut från klassrummet. Och att deras ordkunskap utvecklas. Ordförrådet utvecklas. DELFIN. Nu så skriver vi det 3 gånger. Titta här. Tre gånger så här. Nu tar vi bort bindestrecket och skriver det riktiga ordet. 3 gånger. Nu tittar vi på de här nyckelfraserna. Det är 2 stycken här. Och nu ska vi skriva och bygga riktiga meningar. Med stor bokstav och punkt. De här har ingen stor bokstav och punkt som ni ser. Nej, det har de inte. Eleverna skrev nyckelinformationen förut. Nu ska de skapa en egen text och då använda nyckelfraserna. Textens innehåll ska vara samma som originaltextens och meningarna ska likna den ursprungliga textens.
Melihat visar först hur den gemensamma omskrivningen går till genom att själv modellera och skriva på tavlan. Sen fortsätter de att formulera meningar tillsammans och Melihat stöttar genom att använda samma ledtrådar som förut. Nyckelorden här stöttar oss och första ordet här talar om vilket djur den här texten handlar om. Delfin. Delfin. Rubriken alltså talar om att det handlar om delfin. Nu ska vi titta på det här stycket. Delfin. En liten val lever i stora grupper. Första meningen säger att det handlar om delfin, men hur ska jag starta här? Det här tecknet, kommer ihåg, det var 2 ord på svenska. Minns ni det? Här är, om man tecknar så här. Ja, bra, här är. Och det är bilden då som talar om för oss vad det här är. Här är en delfin. Bra. Och sen innan delfin. Vi måste ha ett svenskt verb, vet ni, är. Ja. Och sen en delfin. Ja, bra. Kom får du skriva. Melihat, ska jag skriva på nästa rad i ett nytt stycke? Ja, det ska vara mellanrum däremellan. Första ordet talar om för oss vilket djur, och vilket djur är det? Delfin. Rätt, bra. Delfin. Nästa, ni vet svenskan måste ha ett sånt där ord. Vi måste ha är. Kan du skriva? Kom. Detta är en gemensam övning där alla hjälper varandra. Den elev som skriver behöver inte veta eller kunna något, utan det är klasskamraterna som talar om och hjälper till. Vi fortsätter. Lever i... Jag vet. Vad gör? Lever i stora grupper. Grupper, ja. Varsågod, kom och skriv. Jättebra. Vad jag tycker är det bästa med Reading to Learn, det är 2 saker som jag vill ta upp. Det ena är att alla elever är ju på olika nivå, men alla kan delta i Reading to Learn-undervisningen, vilket gör att de utvecklar sina språk. Det är inte så att man först måste lära sig läsa för att sen kunna vara med i Reading to Learn, utan alla kan vara med och samarbeta. Och det leder till att de lär sig bäst. Och det andra är att de också lär sig faktatexter. Hur man skriver en faktatext. Hur texten är uppbyggd. Och då utvecklar de sin skrivning av faktatexter och kan göra det självständigt sen. Tack för idag!